Så jag sitter här med Anders Johansson som är professor i naturvetenskap vid universitetet och kritiker på Aftonbladet och som nyligen har publicerat en bok som heter Litteraturens slut, vilket ju kan vara en provocerande titel. Och boken börjar med en attack på en viss konsensus i uppfattningen om litteratur som litteratur är något som är gott, det är en bidrag till värdegrund, det är en bidrag till en gemensam värderingshorisont. Man får en känsla att det är någonting du vänder emot. Du pratar om ett, ibland om ideologi, ett system eller ett dispositiv. Den här boken består av 97 stycken. Ibland långa resonemang, ibland korta reflektioner. Men det är ändå ett genomgående tema att du vänder emot en viss instrumentell subkultur. Skulle du kunna säga något? Är det en riktig läsning? Ja, det tycker jag. Du beskriver det väl bättre än jag själv kan göra nästan. Nej, men det, inte minst är det ett slags moralism som jag tycker kännetecknar den konsensus som du talar om. Jag menar väl att det har, det, tanken jag driver är väl att det har, vi är inne i någon slags ett skifte som skulle kunna beskrivas som att litteraturen allt mer måste legitimeras etiskt snarare än estetiskt. Alltså att litteraturen hela tiden måste vara i överensstämmelse med en viss rådande moral för att överhuvudtaget få existera. Det tycker jag är någonting man kan se både på kultursidor, i kulturdebatten och även i utbildningssystemet, skolan, högre utbildning och så vidare. Att liksom, ja, litteraturen ska på ett sätt vara god, va? Eller i alla fall uttrycka de rätta värderingarna. Ja, om man känner det som jag ju faktiskt gör, så är ju tanken på dig som en ren estet något framhållande. Du är en person som har väldigt starka moraliska och politiska uppfattningar, så att man kan se det. Det finns en hel del av de här styckena ska vi se som en slags inre dialog, vad ska jag säga, mellan dig själv och en annan person. Och jag vet exakt vem av dem som är de två, den goda och den onda kanske, jag vet inte vem det är. Men du är väl båda två, men det finns också en klyvning i texten. Alltså du är inte estet. Nej, inte, eller det beror på vad man menar med estet. En figur som, en person som författare som har kanske en ganska viktig roll i boken är Katarina Frostenson till exempel. Och hon kanske är vad du menar med estet. Hon brukar försvaras i alla fall som en estet. Ja, kan man ju säga. Som jag förstår hennes konstsyn så är poesin någonting som på ett sätt existerar ovanför vardagsspråket och alla politiska omständigheter och så vidare. Och visst, i den bemärkelsen är jag inte estet, men samtidigt så boken är ju ett slags försvar av estetiken. Mer då förstådd i med Adorno som du har översatt och så. Alltså detta att det estetiska ju befinner sig hela tiden i en dialektiskt förhållande till det politiska, inte minst. Det moraliska har jag nog kanske lite svårare för i den, men det är klart att det finns där också. Nej, men det är sant, de här dialogerna som du pekar på är ju ett sätt att försöka, vad ska man säga, det är ju klart det är en brottningsmatch med mig själv, eller med ett sätt att komma åt någonting konfliktfyllt i de här frågorna ändå. På ett sätt kanske komma längre då än vad jag kunde göra om jag skulle formulera det i mer traditionellt akademiska termer. Ibland känner man att det är uppenbart att du är en av personerna. Ibland tycker jag att den andra kontrahentens invändningar träffar ganska bra. Ja, men det är väl då det som bäst kanske. Ja. Det är väl sämre om det blir spel mot öppet mål sådär. Kanske det ibland. Om det finns en osäkerhet om vem som egentligen är jag eller vem som har rätt, så är det väl kanske då det som bäst, tänker jag. Tänk sig, boken öppnar ju det första, som jag sa, en del av de här fragmenten som kallar iakttagelserna är ju
avsluta med att säga andra bindar mer liksom längre resonemang. Men det första är den här danske poeten Jonas Eikas som håller ett föredrag. Det var en ganska lång diskussion om det som förefaller handlar att säga om betingelserna för en engagerad litteratur. Så, i Sartres mening kanske av engagemang eventuellt. Ja. Hur ser du på betingelserna för en engagerad litteratur? Korta svaret är att jag står på Adornos sida i kritiken mot Sartre, men det är klart att Eika dels, det är väl tre sidor av Eika som finns med i min bok. Dels är det här talet han höll som var väldigt ganska fyrkantigt, väldigt agitatoriskt och så vidare, han gick till storms mot danska statsrasismen och så vidare. Det andra var en debattartikel han skrev där han propagerar för en engagerad litteratur. Det tredje är då en novellsamling som han prisades för, Efter solen. En väldigt bra bok tycker jag. Så den som författare tycker jag han är lysande, men som hans, vad ska man säga, teoretiska idé om engagemanget tycker jag är ganska platt på ett sätt. I den där artikeln så definierar han då det engagemang han propagerar för, ställer han mot då det han kallar hycklarlitteraturen. Och det hycklarlitteraturen är då en litteratur som på något vis vet om att omständigheter, att det finns ett problem med hur samhället är ordnat och rasism och så vidare, men som inte gör någonting, författaren gör ingenting sen. Men det, han är alltså, han behöver den här hycklarlitteraturen som motsats då för att kunna formulera sitt eget alternativ. Det tycker jag är en svaghet i hans idé, som också då bygger på någon idé om någonting autentiskt eller identiskt. Då tror jag de är på hycklarlitteraturen då, som en slags missförstånd av vad konsten är dömd att vara idag. Liksom det är klart att vi alla är dömda att vara hycklare på något vis, tror jag. Men jag skulle själv sätta Sartre som författare över Sartre som litteraturteoretiker. Han är en betydligt större författare än en stor filosof, men kanske ingen större litteraturteoretiker, skulle jag säga. Vi kommer tillbaka till Adorno, tänkte jag, för det är nu kanske den viktigaste utgångspunkten här. Men ett till exempel som kanske är mer känd för de svenska läsarna är ju Peter Handke, som också får ganska stort utrymme här, debatten kring Handke och sådär. Jag är inte helt säker på vad din ståndpunkt är i den frågan, men nu har du chans att utveckla. Kortet är min ståndpunkt att jag vet inte om jag tyckte att Handke var det bästa valet, men jag tyckte att kritiken mot priset tyckte jag var missriktad. Och jag tycker väl att den exemplifierar ganska bra vad jag menar med den här moralismen, att litteraturen måste legitimeras moraliskt. Kritiken mot priset handlar ju inte om att Handke i sina romaner eller någonting var bristfälliga, utan det var ju framförallt det här begravningstalet vid Milosevics begravning och så vidare, där han sa då detta att jag vet inte, sa han bland annat. Jag minns inte ordagrant hur det var nu, men det finns ett jag vet inte som jag tror är centralt här, där jag tror att hans belackare tolkar detta jag vet inte som ett svar, som en slags ifrågasättande av om folkmordet eller massakern i Srebrenica har ägt rum. Men det har han ju aldrig förnekat, menar jag. Sen, ett problem är också att hela diskussionen hamnar i någonting ganska trivialt och icke-litterärt. Det blir en jättelång diskussion om Srebrenica och definitioner och så vidare. Men det han menar med detta jag vet inte är ju en slags litterär eller estetisk hållning, menar jag. Där han som hans programmatiska hållning som författare, eller som hans litterära verk bygger på idén att jag vet inte. Det finns inga moraliska eller politiska vissheter som vi kan utgå ifrån, utan författarens plikt är att på något vis gå ut och utgå från en slags ovetskap. Så. En fråga man kunde ställa då är att, låt oss säga, Ezra Pound 1945 hade sagt, jag vet inte.
skulle man kunna säga då att det ändå är en hållning som går att acceptera? På estetiska grunder då, så skulle man möjligt säga så? Jag tror inte att det är en hållning som är giltig oberoende i någon slags ahistorisk mening, utan det finns givetvis en historisk kontext här. Och Handkes hållning var ju ett svar, det skriver jag lite om i boken också, den var ju liksom ett svar mot den här generation 47, heter den, som byggde väldigt mycket på vart ska litteratur, tyska litteraturen ta vägen efter kriget. Man måste väldigt mycket göra upp med det där. Så där fanns det ett behov av att förhålla sig väldigt medvetet till nazismens förbrytelser. Men sen Handke och nästa generation tyckte att det här, när de väl hade hållit på ett tag, att det här resulterade i jättetråkig litteratur som var liksom upptagen av att beskriva verkligheten som det vi vet. Så det är ju i det sammanhanget hans jag vet inte ska förstå. Så att vi måste överskrida detta trista registrerande då, liksom, att vi måste på något vis befria litteraturen. Men sen har det ju gått varvet runt då i Nobelprisdebatten, där han på något vis, när vi är tillbaka i samma sits, men där han själv blir kritiserad för sin, för detta jag vet inte då. Ja. Så de historiska omständigheterna har ju definitivt betydelse. Så. En linje som löper genom boken på ett mer teoretiskt plan är ju, vi kunde kalla det försvar för konstens autonomi, och att Adorno är ju en central referens, men även Kants intresselöshet. Du pratar om en estetisk läsning av litteraturen. Så. Nu vet jag Adorno, även om han har missförstått, skrev de här berömda raderna om att det är barbariskt med poesi efter Auschwitz. Man säger också att även detta omdöme kan i sig vara ett utsatt att liksom heter von oben, så att säga. Så att ingen av bara plus eller minus går att vara fast. Men Adorno är en så viktig referens till det. Du har skrivit en avhandling om Adorno och Deleuze. Du har skrivit mer om Adorno. Så du kan säga någonting om din relation till Adorno? Ja, det är svårt att veta om man ska börja eller sluta. Men det här med autonomin är väl centralt i boken. Det är ju liksom på något vis... För även om det är en bok om litteraturens slut, så är det ju också finns det någon slags vändning i den. Att jag försöker... Det är också ett försvar för litteraturen. Så, och någon slags överlevnad eller fortsättning. Så där. Och det försvaret bygger på autonomibegreppet. Men det... Men att autonomin har väl, tycker jag, ofta missförstås också hur Adorno ser på autonomin, och det just blir det här som man tänker sig någon slags elfenbenstorn, att konsten är avskild från allt annat och så vidare, och lite grann Frostenson. Men jag menar att autonomin är snarare ett sätt för Adorno att beskriva på vilket sätt konsten är förbunden med allt annat, och det är den genom sin autonomi. Alltså den är visserligen avskild, men genom sin avskildhet så fyller den en funktion och säger någonting och så vidare. Va? Så att det är det dialektiska där som är centralt. Liksom. Att det finns också en heteronom sida i just det autonoma. Jag tänker på det här med Adorno säger att autonomin är ett socialt faktum. Men dyrkar ungefär socialt, säger han, dyrkar hemstämningen. Att konstens, generellt, konstens autonomi är en position som tilldelas den av samhällets struktur, vilket ger den också möjlighet att stå emot samhället, men den införlivar också samhällets motsägelse i sin inifrån. Ja. Den estetiska läsningen som du propagerar för är ju inte den läsning vi hittar hos Torun Moy eller Rita Felski, som tar upp, som är en mer njutningsfylld affirmativ. Det är fortfarande en kritisk läsning. Hur kan du säga något om det? Ja, dels så tänker jag att det finns också en... Det handlar väl på ett sätt om en ordningsföljd här. Alltså om man, vad kommer först? För jag är nog inte emot att man läser lite, att man drar etiska eller politiska växlar på litteraturen, eller att man gör läsningar som har sådana implikationer. Men jag tycker att det måste börja i det estetiska. Om man börjar i det, tvärtom, i någon slags etisk eller politisk idé om jämlikhet mellan könen, eller någon slags demokratisk ideal som ska liksom
visas upp i det litterära, så blir, då blir ju estetiken bara en onödig omväg, eller det estetiska, eller till och med litteraturen. Så det måste ju finnas en slags... ja, det är därför vi... Om man hoppar över det estetiska eller litterära, eller hur man nu vill uttrycka det, så ja, då blir också den politiska diskussionen väldigt platt på något vis. Men Moy och Felske, där tycker jag också problemet är att de... Som ju inte tycker samma sak, men är ändå lite samma fokus. Ja, men det är väl mest Moy jag diskuterar. Och i hennes fall så... Hennes projekt är på ett sätt att göra litteraturen viktig igen. Och det är ju lovvärt, kan jag väl tycka. Att vi, hon ser väl också på ett sätt samma kris som jag gör, tror jag. Men hon gör den viktig på någon slags... genom att avskaffa litteraturen nästan till. Hon vänder sig bort från tanken på autonomin, det är snarare då Wittgenstein hon vänder sig till, att litteratur är bara språk. Så det finns ingen skillnad mellan litteratur och vardagsspråket egentligen. Och sen bygger det då på en slags olika idéer om det rätta, det kärleken och så vidare, som på något vis fyller detta den här litteraturen med substans på något vis ändå, som min, och så har hon en idé om uppmärksamhet och så vidare, men för mig blir det bara, det finns liksom en slags moralisk antagande om att vi sitter inne med det goda redan i förväg där, va? Och därför tänker jag att det är inget riktigt som står på spel i hennes läsning egentligen. Hon vet, det finns ett vi där på något vis. Vi vet redan från början att vi har rätt. Det är så jag upplever Moy. Det kanske är en grov läsning. Det handlar om idealtypiska positioner. Ja. Så att du vill försvara autonomin mot den typ av hållning som också Martin Nussbaum exempelvis eller hint av här. Och en litteratur som står för godhet och konsensus, var någon slags permanent Biedermeier som skulle inträda. Ja, man får ju tycka lite drastiskt här. Men då, denna, ska vi säga, konsensuskultur är inte litteraturens slut, utan snarare dess permanenta fortvaro som en slags förströelse eller bekräftelse. Vi pratar ju också om litteraturens slut på andra sätt. Det gäller hela de ekologiska förändringarna, allting från till liksom ljudböcker till alltså att litteraturen ingår i ett mer komplext medialt landskap. Mm. Och det har ju sett som ett hot eller som en möjlighet och sådär. Hur står det till det? Jo, men det är klart att det är en rätt komplex fråga. Och alltså, allt det här, det skulle även... när man gör den poängen med Adorno på ett sätt, att de mediala betingelserna är ju, kan vi liksom inte bortse ifrån. Man kan inte, existentiella frågor eller man vill, hänga på ett sätt ihop med mediala. Och det har ju hänt oerhört mycket, inte minst när det gäller litteratur de senaste decennierna, med internet, hela digitaliseringen och så vidare, och även sånt som ljudböcker och vad man vill. Och det är klart att det förändrar ju på gott och ont vad litteratur är. Också som konkret mening att det finns författare som liksom anammar de här nya möjligheterna, att man betraktar inte längre sitt författarskap bara som en tryckt bok, utan det är också någonting man gör och iscensätter på sociala medier och så vidare. Och det kan ju på ett sätt vara intressant, men det innebär ju också att litteraturens, eller gränserna för var litteraturen slutar och så vidare, blir väldigt mycket mer diffusa. Det kanske litteratur blir mer, det kan, på ett sätt speglar det väl vad som har hänt inom konsten, bildkonsten långt tidigare, liksom, att det blir mer någon slags performance nästan, eller någonting som äger rum i ett mer diffust vis. Jag tänker så här, när jag såg din titel utan läst boken, och tänkte på Roland Barthes som 1968 skrev en artikel som heter Författarens del, där modellatör, författaren skulle upplösas som agent i en större liksom textvärld. Hela intertextualitetstanken ligger där hos Barthes. Den idén är ju inte där idag längre. Men nu, om man läser min bok får man säga så att litteraturen slutar författarens återkomst. Ja. Författaren som ideal person. Jo, det ligger väl i den här
moraliska vändningen. Handkedebatten tycker jag är ett bra exempel på det också. Att det, där man diskuterar egentligen inte vad det står i böckerna, utan är mer huruvida hur han är som person och så vidare. Och även egentligen är det, ingen, det är en ganska lång, det är ingen nyhet egentligen här, att författaren har blivit den primära varan på något vis, som celebritetskulturen och sådär. Man kan, det finns liksom historiker som spårar det tillbaka till 1800-talet och sådär. Men ändå så jag tror att det där har accentuerats de senaste decenniet sådär, va? Också i den här autofiktionstrenden så där det på något vis också får författaren iscensätta sig själv liksom, som på ett sätt blir litteraturens det blir både form och innehåll och allting går ihop där på något vis, författaren som skriver om sig själv på något vis. Men om man hoppar tillbaka till historien så skulle man kunna se det här som en, det är som ett slut, det är som en transformation av litteraturen, även om det kanske med andra ideologiska förtecken. Alltså, låt oss säga vad som har hänt inom musikindustrin, filmindustrin. Jag tänker på en text som Walter Benjamins författare och sin producent. När den ryska revolutionen står i centrum, man pratar om Tretjakov och faktografi i litteraturen. Att det viktiga är inte att förändra så mycket den politiska tendensen i litteraturen som att förändra hela produktions- och distributionsapparaten, hur texter skrivs, kan det vara kollektiv. I den meningen var det många som åtminstone för ett tag sedan tänkte sig att litteraturens digitalisering skulle innebära en sån transformation, för att det blev inte längre en person som skriver utan kollektiva projekt. Mm. Och det kanske är politiskt utopiskt, men även det finns väl någonting sånt i det här. Alltså, det är inte så mycket slut som en förvandling. Jo, som de andra konstarterna har genomgått. Så är det ju, och det är ju rimligt att tänka sådär. Samtidigt, det är flera som har varit inne på det. Men på något vis tycker jag att det fanns rätt mycket sådana förhoppningar för 10 år sedan om att oj, digitaliseringen, oj vilka möjligheter det innebär för litteraturen och nätet och olika saker som skulle kunna realiseras och så vidare tack vare de nya digitala verktygen. Men det blev ju inte så mycket av det, utan nu där vi ser rent konkret är väl mest streamingkultur med streamingtjänster med väldigt, väldigt enkla berättelser och så vidare som vinner på det här liksom, som blir resultatet, och att kanske litteraturen glider ihop med podcasts och tv-serier och så vidare. Så i den bemärkelsen är det ju inte så spännande det som har hänt hittills, även om det är klart att det också finns avantgardistiska. Ja, riktigt så enkelt som vi skriver det här inte heller. Men vem vet, det är klart att du det finns någonting, vi befinner oss i ett skede där vi inte vet vart vi är på väg. Det kan jag hålla med om. Och jag menar, en den typen av förvandling som Benjamin föreställde sig var ju en del av ett politiskt projekt. Det är ju, får man säga, en del av litteraturens inträde i underhållningsindustrin. Mm. Mm. I kulturindustrin som han då menar också. Visst. Men du är ju fortfarande modernist, Anders. Ja. Nog för bättre modernist. Jag tror det. Det kanske är det som behövs idag. Mm. Jag ville få det slutet. Jag förtjänade ändå det slutet.